Välkommen till Givågen. Vi har tagit oss till Danmark och åkt över Stora Bältbron där borta. Vi ska ta en virtuell ute på en liten udde där borta. Man ska ta kort på sig själv tillsammans med Bältbron. Så vad gör vi i Danmark då? Jo, vi är på väg till ett mega-event. Men innan vi kommer dit så ska vi logga lite, någon intressant DT kanske. Och den här virtuella. Men även den äldsta cashen i Danmark. Så häng med nu så får ni se hur det går på den här resan. Det kommer nog blåsa en hel del när vi kommer ut där på udden. Så att ni kommer nog inte höra vad jag säger. Men jag tänker att vi bara ska gå ut där och ta en liten bild. Så vi klarar uppdraget för den här virtuella cashen. För den punkten när man ska ta kort på sig själv tillsammans med bron så väntar man att Kaj ska ha klart sitt kort. Ta kort på sig själv och skjuta. Vi ska ta oss tillbaka lite med vinst innan så ska jag berätta vart vi ska sen. Nu har vi kommit från blåsten lite och kan börja fundera på vart vi ska härnäst. Och vi ska faktiskt mot Odense där mega-eventet är. Och så kommer jag på att det är ett GPS-maze-event också. Det blir kul att gå på, det är inte ofta man går på. Jag har ju varit på ett. Jag kan länka till den videon här i slutet på den här videon bara, så kan ni titta på den också. Det är ju från Uppsala. Men nu i alla fall ska vi hoppa in i bilen och åka vidare. Ska du med? Ja, hon ska med. Nu är vi på väg till Danmarks äldsta cache. En traditionell. Den har svårighetsgrad 2 och terräng 2,5 och 3000 favoritpoäng. Det är ganska mycket. Den lades ut i september 2000. Det är 180 meter kvar. Vi har gått in på lite mindre stigen och så tar oss rakt in i skogen. Oj, här står en viking mitt i skogen. Det är inte långt kvar, det är 12 meter kvar. Kan det vara den lådan som är där borta? Danmarks äldsta. Ett par snygga solbrillor kan ju vara bra att ha nu idag när det blir sol och fint. Jag tänker att jag ska lämna in mitt visitkort här. Så att nästa person kan gå in på vår YouTube-kanal och prenumerera. Vi lägger ner den här. Tumme upp på den. Ja, då har vi hittat Danmarks äldsta cache. Och vi drar vidare mot nästa cache. Så släng in en prenumeration nu och fortsätt titta så ska vi se om vi lyckas ta oss till mega-eventet. Vi åker nu. Hej då! Vi kommer fram i ett koloniområde här i utkanten av Odense, så det är inte så långt kvar tills vi kommer till eventet. Och här ska vi se om vi kan hitta en D5, en riktigt svår cache alltså. Då är det ganska lätt att hitta spår fram till nollan, för det är bara att följa stigen. Och sen så får man börja leta. En meter har jag här för att ställa. Ganska många som är ute efter de här idag. De passar på att leta efter de här cacherna med unik DT. Men jag ser ingenting här. Är du på väg till den? Men hon är på väg till den. Vart är den då? Där uppe! Och kära någon, ramlar inte ner. Det var ganska hårt. Ja, det har ju regnat. Ja, hon hittar den. Och hon säger ingenting heller, hon bara smyger upp ett träd. Då behövde vi inte fiskespöt. Ja, så måste vi in nästa koordinat. Jaha, var det en ny koordinat? Vilken luring! Det var ju ett delsteg där uppe till nästa steg, så vi får väl gå dit och titta. Vi får hoppas på att hon inte ramlar ner därifrån medan jag går bort och letar här. Ja,
Efter mycket retande hit lyckas vi hitta till slut. Härligt. Ja, den fick vi kämpa för, men nu är det dags att åka till eventet. Äntligen. Sådär. Då är det dags. Åk till eventet med dig. Upplev. Det var massor med folk där. Nu har vi äntligen anlänt till megaeventet. Ska vi ta och gå in och titta och se vad som finns? Yes. Efter resan ner till Odense lyckades vi troligtvis missa huvudentrén till megaeventet och gick istället in via någon mystisk bakväg. Direkt möttes vi av workshop, spännande cacher, labbcaches och tävlingar åt alla håll. Det fanns butiker fyllda med geocaching-prylar, side-events och till och med ett område där folk köpte, sålde och bytte egna geocoins. Det var folk, prylar och cacher precis överallt. Så man visste knappt vad man skulle titta på först. Men efter att virrat runt ett tag lyckas vi till slut hitta den viktigaste platsen av alla, loggboken. Nu ska vi skriva in oss i loggboken här, tänkte jag. Här borta. Och när den väl var signerad begav vi oss vidare mot nästa äventyr, nämligen GPS Maze-eventet. Nu ska vi se vad jag har skrivit där. Du hittar en större penna. Var tittar du den någonstans? Jaha, och fylla in en bättre penna. Så där har vi gått runt och tittat lite. Det var olika butiker och TB-shop och lite utrustning. Och då var det 3D-gömmer och allt möjligt. Och fika fanns det också, men det skippade vi och sänka på figuren, vet ni. Nu ska vi gå bort till GPS Maze-eventet och sen strax därefter så är det ett vanligt event. Sen är det nog dags att avrunda den här resan och åka hemåt. Nu ska vi gå in och kolla på GPS Maze-eventet som är inne i det köpcentret där borta. Se vad man kan göra där. Nästa stopp blev som sagt GPS Maze-eventet som låg mitt inne i ett köpcentrum. Vi tog oss in i den stora labyrinten och började följa de olika labbstegen som fanns längs med vägen. GPS Maze är en interaktiv utställning där både geocachare och mugglare får lära sig mer om GPS-teknik, geocachings historia och hur tekniken används idag. Samtidigt som man får prova olika saker som man kan stöta på som geocachare. Längs mazen fanns fakta, statistik, travelbug-koder och utmaningar som skulle lösas innan man kunde gå vidare. På ett ställe fick vi fiska ner ett petrör med information för att kunna lösa ett av labbstegen. Lite pilligt men väldigt kul. Det var verkligen en blandning av teknikmuseum och skattjakt där man hela tiden drogs vidare till nästa uppgift. Ju längre vi kom desto mer kändes det som att hela köpcentrum förvandlades till ett enda stort geocaching-äventyr. Och här var en utmaning där man med hjälp av blindskrift skulle få fram ett kodord som gjorde att man kunde svara rätt på ett labbsteg. Innan vi avslutade eventet skrev vi in oss i loggboken. Stort tack till alla som var med och arrangerade både Mega och GPS Maze-event här i Danmark. På återseende. Då har vi lämnat megaeventet och Danmark bakom oss och är på väg mot Sverige och hemåt. Vi tackar så mycket för att ni har tittat och hoppas ni vill börja prenumerera på kanalen, fortsätta följa oss, ge en tumme upp och skriv gärna en kommentar. Har du varit på megaeventet? Skriv gärna där. Hej då!